Hallå allihopa, nu är Dogge tillbaka med en ny video. Nu är det ingen skräckmålad video. Och i den här videon så har jag med mig Moster, hallå. Ja, på ett kyligt äventyr. Ja, nu är det lite höst. Det är det. Regnet hänger i luften. Ja. Det börjar regna tror jag. Ja, men vi skulle gå på en kylig promenad. Då kör vi. Det gör vi ändå. Vi ska gå den här vägen hit. Då känner Moster över det här vädret. Då känner Moster över det här höstvädret. Ja. Lite jobbigt. Men lite kallt. När vi har ju haft varmt så länge. Ja, så att och nu har det ju varit Halloween och det är ju slut nu. Ja. Eller vi gör ju den här några dagar innan Halloween egentligen. Ja, den 27, men den är uppe 1 november nu. Ja. Ja. Fryser måste lite. Lite, men bara man börjar gå så är det bättre. Nu börjar det regna. Det är nästan som att man behöver en tjockare jacka. Ja. Det är ju, ska ju snart snöa också. Mm. Herregud. Det känns nästan ruggigt. Lite ruggigt. Men ändå skönt ändå. Ja. Ja, måste. Ja, undrar vilket håll vi ska gå idag. Ja. Vi får se det. Ja, men, jo, vi tar höger. Ja, då kör vi. Så slipper det komma bilar. Och... ja. Yes. Den här hållet gick vi i somras när vi var din födelsedag. Gjorde vi det? Det var ju varmt. Herregud. Och då hade du en sån här födelsedagsdomma på dig här. Ja, det var fint. Det är fint då. Ja, på sin födelsedag. Ja. Och vi vet ju någon som snart ska få i januari. Min bror. Det vet vi. Han fyller ju 17. Nej, fyller din pappa. Är snart, december. Ja, precis. Om nästan en månad. Herregud. Och vi går på en höstpromenad här. En kylig höstpromenad. Det är rätt så skönt. Faktiskt, om man rör på sig. Och sen... man måste nästan röra på sig. Ja. Måste jag stanna för att ta ut en sten? Har du fått... nej. Det är typiskt... det är typiskt grus i skon. Inte så skönt. Nej. Men nu kör vi igen. Ja. Alltså tänk dig... det är snart snö ute. Det är helt sjukt. Kan man ha snart? Gillar du snön? Jag gillar snön när man får klä sig varmt. Och sitta in och äta en god mat. Det är ju snart, det är julmat snart också. Julmust har vi råkat idag. Ja, det har vi. Fuskat lite. Ja, det kan man. Och snart är det tomteskull man kan köpa i butikerna. Kan man det redan? Och jag har sett att de har ljusstakar och sånt. Ja, det är helt sjukt. Juldecember är ju på väg snart. Ja. Det gillar vi. Det är min julserie. Mm. Ja. Visst är gick vi med hundarna någonstans här i somras. Då var det den där andra hunden, vad hon nu hette. Ja, Lilla. Ja, just det. Ja. Så är det, guys. Så är det. Då var vi här. Ja. Ute i naturen. Med mig och Moster. Och kommer du ihåg vad jag heter på YouTube? Dogge. Ja, bra där. Någon gång kommer jag ihåg. Ja, men ibland har du sagt mitt riktiga namn. Det är helt det är omöjligt att få det rätt. Ja, det är faktiskt omöjligt. Frågan är om vi ska... ja. Ska vi gå lite till eller ska vi... ja. Det kanske är lite krångligt att gå här inne. Ja, vi kan ta en väg två gå. Ja. Jag går lite på den här för du har inga stulor. Nej, jag har lite höstskor eller vårskor. Ja. Snart behöver jag mina vinterskor snart. Ja. Tror jag. Det, det börjar bli kyligt ute nu. Mm. Det känner måste över kylan. Om man klär sig varmt så är det skönt. Ja. Jacka. Snart börjar man med vinterkläderna snart. Ja. Helt sjukt. Så, det är väl ändå en fin dag. Ja. Får vi se hur snabbt det blir mörkt. Ja, det känns väldigt mörkt för oss men det är väldigt ljus för tittarna. Ja. Ja. Ja, vad har vi att säga? Att vi snart ska göra en Halloween-vlogg. Nej, det bara blir lite mörkare ute. Ja. Men den har ni redan sett då. Den här har kommit upp. Den kommer ju upp i november den här videon. Det är ju en normal video. Mm. Ja, den kommer upp efter min sista Halloween-video. På morgonen. Ja. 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 Wee! Wee, wee, wee! Ja, men då har vi gått några minuter ute i den här vloggen. Vi kan gå till den. Ja,
Och så tackar vi för oss för den här höstpromenaden. Ja, det var uppfriskande. Kom till om ni vill se oss i flera höstpromenader. Ja, absolut, gör det. Ja. Och ha en trevlig fortsatt när söndag blir det inte då nu. Det är ju fredag den här uppe. Fredag blir det då. Fast det är 5 dagar kvar tills den här uppe då. Mm. Ja, vad har vi att säga? Ta det lugnt i höstmörkret. Tacka. Ja, och gå inte ut när det är mörkt. För nej. Det kan komma dumma människor. Tänd ett ljus och låt det brinna, som vi säger. Snart för juletid. Ja, ja men då tackar jag för glad höst. Ja, det är glad höst på er. Och gilla, kommentera och prenumerera. Och se på den där höstklockan. Absolut. Och dela. Och kom till när vi ser med oss två. Mm. Och så kommer vi ändå göra en Halloween-vlogg. Som ni har redan sett. Ja. Mm. Tack för oss. Glad höst. Hej då. Hej då.